startar man? 14. Dags när det är jul. Det är Emilie Ågaard och Capone Burton. Vi ska starta 5-1. Kjell Larsen är på banen. Hon rider på King Louis. Och på uppvandring är det start 16. Lucia Lille Ardag. Hon håller på klart. Så kommer jag om till det kan.